Okej, nu är det fredag morgon. Jag sitter här i tältet och håller på att packa ihop mina saker. Och det började regna nu på morgonen. Men det går rätt bra. Vi är välklädda med regnkläder. Och farmor och minigeek spelar någon form av krocket. Fotbollskrocket tror jag det. Jag har inte riktigt förstått reglerna än. Men minigeek har lite specialregler för det mesta. Ja, vi har käkat frukost och vi åt, nu är de bortstädade, men vi åt sån här frukostblandning där man bara häller varmt vatten i. Och nu ska jag packa ihop det sista. Bara trycka ner det i ryggsäcken och riva tältet. Och sen ska vi ta våra en 4 timmars promenad tillbaka i regnet där vi har bilen. Liv, vad tyckte du om det här med att bo i tält? Så där var det inte rätt jätteroligt. Bättre att bo i hus. Okej. Okay. Men om du får säga så här med att göra en utflykt. Utflykt i skogen. Hur var det? Så där. Jag tyckte du verkade ha rätt roligt igår när vi badade här ute och lekte med bollen och lagade mat och du är så skeptisk. Och bollen också. Okej, spets. Okej, det är hockey nu. Utebandy. Ja. Ja, det verkar inte gå någon större nöd på det. I alla fall, det var bara en kort rapport från regnvädret. Så det får väl bli en summering sen borta vid bilen.